årliga setup wars. Dagens jury är ju egentligen jag, Honken och Hancho, men Honken är iväg och kommer lite senare, så det, vi kommer inleda här. Vi får se om Honken hinner tillbaka innan vi har hunnit rate alla setups. Och upplägget är då att ni i streamen har skickat in era setup-bilder i min Discord. Till en början nu då så kommer jag och Hancho betygsätta. Antingen så kommer ni gå vidare eller inte. De vi väljer att skicka vidare, de kommer möta varandra sen i en bracket. Och den här bracketen, där har varken jag eller Hancho eller Honken någon talan, utan vi kommer lägga upp en poll då, där ni kommer att få rösta vem det är som går vidare och till slut vinner. Och dagens priser då, grabbar, det är första pris är en Paracord Knife, Night Stripe. Andra plats Hydra Gloves Emerald, och tredje plats är AVP Neo Noir. Dagens första setup, och här har vi faktiskt en man som inte har valt att städa upp, utan han har bara tagit en raw. Han fick höra att det är en setup vår tävling och han tog bilden så som där. Genast I like the dog too in the picture. Vad märker du? Fattar du att han har skrikit Smulan, nu kommer du hit! Och satt den under bordet här för lite pluspengar till vi ska tänka så. Tror du inte det? Jo. Men det är mycket som händer här på bordet. Det är jävligt mycket som händer där faktiskt. En lampa. Och det står en airfryer här också sen. Det är lite skett dock. Ja, det är lite skett. Det är mycket som händer på den här bilden. Alltså en väldigt stökig setup. Jag ser inte hur den här ska kunna ta sig till final och inte vinna. Tack för ditt bidrag, men nej. Okay. Men det här är också en väldigt clean setup. Han har tagit flera bilder här när han visar sin samling här uppe. Har han kvar PlayStation 1 här. Alltså okay. W med Tekken 3. Här också, har han Pokémon-samlingen. Okej, okay, I like this. That's nice. Very nice, you got that Yu-Gi-Oh! On top. Ja. Det här you got that Pokémon-kort. Det här är en riktig nörd. Är det vitt tema på Discord? That's crazy. Det är faktiskt, okej. Okay. Det där är... det är misshandel mot dina egna ögon, bror. Okej. Okay. I like this. I like clean. This. Det är inte mycket som händer, men det är cleant. Det är clean. I like that. He got that anime type of thing. Sen har han en från en annan vinkel här också. Okej. I fuck that shit. Så när han ska spela P, då vänder han sig bara så. Exakt, lägger fötterna på bordet. Ja. Jag gillar fotbollsgrejerna, han har där vid sidan ja, men också. Det är lite tjusigt så när han har lite som bakgrund. Like that. I see you. With the blue in the computer, the blue moves mat. Blue on the keyboard and blue backgrounds build. Färgtema. Kolla bara snusen också, blåvit. Ja, han köpte till och med drickar och snusen för att följa färgtema. That's crazy. Nah. Damn. This is a real ghetto ass setup, dude. Ja, jag hade typ röstat på den här killen, men en regel var att ha streamen uppe på skärmen, så vi kan inte bekräfta om det här är han eller inte. Nej, så du, vi kommer faktiskt hoppa dig här. Och här har vi en till som en kille som det är inte samma det här, va? Nej. Förra årets vinnare, han körde på den här, utan hans setup, det var ju VR-headsetet. Han stod på sängen också. Ja, precis. Ja, du minns. Och han bor som Harry Potter. Det har han till och med skrivit. Dags för Harry Potter, hörnans revansch på. Okej, han var med förra. Den här. Var med förra? Ja, han var är med det förra. Som är jo, kolla. Han sitter kvar. Det måste bli så jävla varmt där alltså. Men han hade väl bara två skärmar där förra året, eller? Det minns jag fan inte. Han har i sådana fall han fixat han in lite nu. Ett litet bord här. Fan, det här är... Det är mysigt, men hur fan spelar du VR där inne? Blir det inte jävligt varmt här? Eller hur kommer det sig att du sitter här inne? Är det frugan som har kastat in det där? Ska inte ha någon datasetup som syns, utan det får bli... Alltså jag känner nästan för att... Alltså han är ändå så... Jag känner nästan för att skicka vidare han. Personally, jag tror inte att han kommer nypa en pallplats. Men det är ju en unik setup. Det är det faktiskt. Det är en väldigt unik setup. Ja, Harry Potter setup. Jag röstar ja, Hancho. Vad säger du? I say yes. Okej. Okay. Då har vi första personen yes. Som går vidare då. Jag kollar, han har till och med lagt alltså, ett lysrör här så. För lite extra cozy feeling. Det är tangentbordet exakt så som det ligger just nu. Vet du han har tagit sin bild också? Han har lagt noll energi på det här. Noll. Han har gjort så här. Han har tagit sin telefon, rullat bak i stolen, gjort så. Bam. Och tagit. Det är vi ser inte datastolen. Vi ser knappt någonting utav alltså, kabeldragning och golv och sånt. Det här är någon som inte har lagt effort. Ett jack shit. Så vi tänker faktiskt inte lägga någon effort till att rate den här. Den var dog shit. Jag tycker det är clean bara för att rummet är så vitt. Hade det inte varit nice är det dock om det var någonting på väggarna. Det är väldigt tomt. Alltså, jo, man hade kunnat spicea upp det liksom med någonting. Mm.
jag skulle ut någon sjuk graffiti alltså. Om det är en helt clean vägg så jag skulle ut någon, hämtat någon du vet som är helt rå du vet. Mm. I hyresrätt. Exakt, ja. Taggat ner väggarna bara. Ja. Ja, men I like it, men jag tror inte det är en pallplats den här alltså. Jävlar okay. Vad skärmar! Se, bror, du måste förstå vad han har gjort här, Bram. Han har skrivit Cyrus on the thing, on the skärmting. Sex skärmar! What are you doing with all those screens? Det är lite crazy, bro. Men han måste väl jobba med någonting... Han försöker fiska pluspoäng, kolla. Det är inte bara på skärmarna, utan det... Kolla, ser du, bror, jag tycker Bram, Bill Coran, jag tycker det där förtjänar, förstår du? För ja, det är ju en unik setup, det var som OneQuiz skrev i chatten, han nörden i Kim Possible, som hon ringer. Ja, jag skulle faktiskt ge det här ett ja, alltså. Ja, den är ju unik, men den enda anledningen till att den här skulle gå vidare, det är på grund av att han har sex skärmar. Alltså inget mer än så. För det gör setupen unik. Men man skulle ju vilja veta varför han har sex skärmar. Jag hade velat ha en annorlunda bild där det är upptänt och nedsläckt som det är nu. Nu har han tagit 3 stycken och alla är mörka. Är kodare? Han kodar, okej. Okay. Honkan, du får den avgörande rösten här. Tjenare! Du kommer tillbaka och gör ett beslut. Han har sagt ja, jag har sagt nej till den här. Du har sagt nej? Ja. Okay. Jag håller med lite i det du säger, att denna balla är ju att han har mycket skärmar. Kolla, okej, men alltså, kolla nu honken. Ja, okej. Han har skrivit Cyrus, du vet, på alla skärmar. Han har Cyrus i tangentbordet. Förstår du vad jag menar, Bram? Han har verkligen... Ja, det är nördigt. Han har försökt, Bram. Förstår du? Ja, han har försökt lite för mycket, tror jag. jag ska vara hård. Jag säger nej. Mm. Breaking Bad. Åh, vad är det? Vad är det här? Och vet du vad jag tänkte direkt när jag såg den här? Jag tänkte Pearl Harbor-slotten. Oh, jag är cursed. Superbolo. Jo, jag vet inte vad det här är. Någon gammal DVD-spelare han har lagt den på. DVD-spelare. Vadå DVD-spelare? Men vad fan är det då? Han pratar med truck drivers och sånt. Ja, men, sitter den här fast på den som är där bak? Jag tänkte den här... Jag tänkte bara att den här har han bara alltså, lutat mot den här som är här bakom för show. Fattar du? Ja, oh, du tänker så. Ja, för det är ju hål här som den egentligen ska sitta i. Kanske så han startar datorn. Jag ser spaken till höger. W för serien. I like that. Men jag tror inte den här är värd en pallplats. Sorry to say. Och här har vi en racer. Kolla, där är jag också. Det här gillar jag. Kolla, han har skor också. Racingskor, eller vad är det där? Det är som boxningsskor. No. Men varför ska han ha dem där då? Det kanske är racingskor. Vad nödigt. Uff, vad händer om man klickar på den där? Åh jävlar, vad har streamdeck? Han har en stor jävla streamdeck där också, eller? Ja, den här är ju galen ju. Kolla, han har en hand som håller hörlurarna, Bram. Du har en racing glove. Den här är sick. Och från en annan vinkel där också. Vad fan kostar den här? Den här måste ju kosta 1 miljon typ ju. Han borde där bakom, du vet så. Om han really need to change something, he just whip it out. Är det katapultstol till vänster? Ligger iväg. Ja, men jag vill veta vad den här röda knappen gör. Bara sparka på den. Out, sån eject-knapp så. Han klippt musmattan. Oh, jäklar. Efter bordet så. Men ser du, det bara hänger och dinglar till vänster. Hänger ner. Åh oh, nej, kolla, han är paragare. Kolla kepsen där uppe. Oh, han är paragare. Och det är hon där också. En skrull mejsel alltså. Nästa är Brauta. Jag vet inte om han har gjort det här specifikt för Setup Wars eller om det här faktiskt är så... Alltså, du är fan dum i huvudet. Brorsan, jag har kopplat i den och allt. Typ, datorn är ju igång. Kolla, klistermärket är där också. Man hade, kvaliteten på den här bilden skriker ju Google-bild. Alltså titta, det ser ut som den är tagen med Nokia 3310. Ja, men det är ju han som har gjort det här. Är det han som har gjort det här? Ja. Ja. Det är hans headset också. Jag vet att han har sånt. Har han gjort... Den, alltså hur... Hur fan har han gjort det här? Han jag måste ju öppna bagaget och kopplat in allt i huset. Vi ratar ju liksom unika setups och någonting som sticker ut. Det här är ju inget annat. Alltså den... Det sticker ut som fan. Ja, det är det. Ja, jag säger ja. Ja, jag säger också ja. Creativity. Vem fan hade... Sjukt gjort. Vem hade orkat göra? Och att du har kopplat in allt. Alltså kopplat in allt också och fått ström i skiten. Alltså det är ju...
It's crazy. Ja, du är vidare där. Titta, katten där också. Okej, okay, jag måste säga... Det är en dog, en dog. Vänta, vem sa katt? Jag. Ja, det är en hund. Eller råtta, du bestämmer. Alltså, kan ni hjälpa mig förstå, varför har man tomma burkar i sitt rum? Jag vet inte, jag relaterar med det. Jag vet inte heller. Jag vet inte. Nej, bara så, jag vet faktiskt inte. Nästa bild som vi har här nu, grabbar, det är världens, det är Obi-Wan. Han skriver, vågar egentligen inte posta mitt setup, men vi kör ändå. I alla fall så håller vi på att renovera här hemma. Byter gipsskivor, golv, el, renovera badrum, spånskivor och dylikt. Så all el är urkopplad och finns inga dosor på väggarna för ström. Förutom i vardagsrummet och köket och badrummet. Men i köket och vardagsrummet får jag inte sitta. Så jag tog badrummet som är ett renoveringsprojekt i nuläget och använde det till datorrum. Jag har suttit här lite över 2 månader nu. Men ja, det är rätt så varmt och mysigt här inom kvällarna. Har faktiskt ett element. Jag skäms något enormt, men det kommer bättre tider. Och ja, toaletten är min stol. Och jag har lagt en filt över den så att det blir skönt att sitta på. Alltså, den här är så sjuk. Jag såg den igår. Jag smygkollade lite. Alltså, den är ju helt sinnes. That is crazy. Är det här Obi-Wans? Ja. Men, alltså, det här var ett renoveringsprojekt. Det är faktiskt helt sjukt, alltså. Men jag vill veta om han liksom bor med någon. Med tanke på att han inte fick sitta i vardagsrummet, så gissar jag på det. Ja, jo. Crazy. Han har chipspåsen inne på toaletten också. That's crazy. Så om han behöver gå på toa, så han bara går snabbt så. Och frågan är, fungerar toaletten? Men det kanske, ja, du kanske har två toor. Fungerar toan? Ja, nej. Toan fungerar inte. Nej, vad sjukt, eller? Man har bara lagt headsetet så över handfatet. Ja, och så. Det här är ju bland det sjukaste. Han kör lite gamba här i hopp om att det ska bli att han ska kunna renovera något. Ska slå. Han skriver Obi-Wan här på lappen också på bilden efter det. Men hur kommer det sig att ett lakan i badkaret? Ligger lik där. Nej, det här, alltså, ja, jag kommer rata bara för att den är så jävla konstig och unik. Vi har aldrig sett någonting liknande i setup wars innan, så för mig är det ett ja den här. Ja, det är också jag här. Helt sjuk. Alltså fatta, de som har gått vidare nu, det är inte de som har så här clean och snyggt. Det är bara de som har misär. Alltså Brauta som sitter i bilen. Den första killen som sitter alltså i en Harry Potter, alltså under trappan. Och sen Obi-Wan som sitter i ett badrum. Alltså, prepare grabbar. Förra årets vinnare har faktiskt lagt ut en bild här också. Mm. Och förra året så vann han ju med... Han hade ett VR-headset på sig när han stod i sängen. Och han hade ingen dator tydligen, eller vad fan det nu var. Utan han kollade på streamen, påstod han, via sitt VR-headset. Och nu han skriver... Med mina vinstpengar kunde jag flytta hemifrån. Nu bor jag i en liten stuga med mina höns och lever loppan. Allt är bra förutom att jag har salmonella. Hashtag happy ending. Vad är hans bild? Kolla på streamen. Han har samma brallor på sig den här gången också. Det är samma drip som från förra. Man har tagit några stycken här också. Oh. Jag gillar han här alltså. Han är ändå skön alltså. Jag gillar han här. Med sina vinstpengar. Han är konsistent. Ja, oh, voilà. Vad säger ni, boys? Jag säger ja bara för att han är rolig. Jag säger också ja alltså. Ja, vi skickar vidare. Stenholm, du är vidare också då. Det är inte en legit setup som har gått vidare. Nej, det är inte en... Pizza såg fan inte god. Alltså. Jag tycker den såg nice ut. Nej, jag tyckte fan inte det. Fan inte det. Jag tyckte den såg tvärnice ut. Det fattas 3 tangenter på tv-bordet också. Han är 2 slice in och bara... Och setup wars. Han bara ställt sig. Varför har han Mercedes-märket däremellan? Ja, han har ryckt den från någon stackars jävel. Han har baxat den. Uff, väldigt måste... Oj, fy fan, Bram. Den där förnettingmusmattan har varit där sedan 2002, alltså. Fy fan. Tänkte jag dra nagen på den musmattan. Den är inte ny. 6-9. Han har 6-9. Och kaffekokaren är också en halv morot. Oh, jävla vad gött. Åh, han flexar. Big flex, he's flexing on us. 2 AirPods. 2.
69 merch är ju helt sjukt också. Alltså, det är ju helt... Oh, kolla. Det är radioaktivt i det här rummet. Han har också morot här, fast en annan. En vattenmelon, eller? Är det här en vattenmelon? Eller kanske inte. Eller? Nej, nej, nu gör du mig osäker. Nu gör du mig osäker. Jo, det kanske är en vattenmelon. En vattenmelon-slice. Nej, alltså det är en morot, grabbar. Ja, det måste vara en morot. Jävlar. Den där fläkten. Åh, grabbar, jag har haft en sån fläkt. Det här är ju en Google-bild. Åh, jävlar, vänta, vad fan händer? Det här är ju en Google-bild, bro. Varför? Varför är det det? Va? Men, eller? Tror men, du inte han har också Mercedes-märket där bakom stolen. Ja, vad är det? Det är någon kult där. Direkt. Bara massa talle på bordet. Bara talle. Kolla, han har ju ADHD. Han listar in grejer i bordet. Jag tror inte när han dör i typ CS eller någonting och väntar på att rundan ska gå över, då bara... är det därför han har den här? Där? Det är någon trasig nyckelknippa eller någonting som han bara går locko på bordet med. En jävla grilltång eller vad fan är det? Vad fan händer? Är det kondompapper? Är det piglinpapper eller? Nej, det är nudelpaket. Nudelkrydda, eller? Är det det? Ja, det är fan nudelkrydda. Ja, det är så samyangnudlar. That's crazy. Vad fan gör det på bordet? Okej, bilen. Kan vi zoom in på bilarna där bakom dem? Det catchade mig direkt. Du vill ju bara se den där. Nej. Här också. Kolla här också. Deodorant. Och parfymer vid datorsetup. Jag förstår inte. Har man inte sånt i badrummet eller? Varför har du ett bord under bordet? Ja, det känns... men det är alltså fötterna då, antar jag. Ja, men bror, det där bordet ligger ju fett nära varann. Ja, det ligger jättenära. Man kanske är kort. Kort ska han ha fötterna på det. Vad fan är det? En ompa-lompa? Man får godismak. Vad är det som ligger där? En airbomb? Eller vad är det där? Det är så konstiga saker folk har på sina setups. Man vet inte. Man får bara lust att smälla av en airbomb i rummet. Man vet aldrig. Åh, oh, vilken äcklig. Han var sån. Han var sån. Det är död hud han har ristat in här. Cyrus. Dogs pooping in beautiful places. Det är en kalender där. Och Capri-sonnen också. Cleanest hittills. Oh, jävlar! Yeah, look at that. What the dog doing? What the dog doing? Jävlar, vad god hund eller? Vad fin hund. Jag hade aldrig kunnat få på briller så här på någon av mina hundar. Ni vet själva. Alltså det hade aldrig gått. Nej, aldrig. Det hade gått. Clean setup. Mer intresserad av hunden än setupen. Ja, men det var ju inget sånt. Nej, wow! Oh, det här! Kolla! Wow! Oh, jävlar! Då är ju sån där jävla... What the fuck? Sån där i taket. Det där är ju lite häftigt ju. Vilket sjukt tak, ja. Har du sett hur han matchar datorns färger där inne med taket? Ja, det där är lite sick. Oh, WoW-spelare såklart. Ja. Det här var fan coolt, den här gillar jag. Jävlar! Jävlar! Vad i helvete! Det här var sjukt. Den här var crazy. På väggen. What? Den var det är det här. Där, vad är det där? Ingenting! Vad var en display i dag? No, that's crazy. Vänta, kolla, vänta, zooma in. Jag vill se om det där är editat. Han har lagt en video till och med, onken. Har det? Ja, då han. What the f***? Han visste att folk skulle tro att det var Google. What the f***? Okej, det här... Den här det är sjukt. Sick. Det här är faktiskt... Den var faktiskt... Tvärfet, alltså. Jag tycker han förtjänar plats för alla. Ja, alltså... Visst att det har kostat en hel del pengar, men han har gjort det jävligt snyggt, alltså. Faktiskt. Han har gjort det jävligt, jävligt snyggt. Med kabeldragning, alltså kabeldragning, ingenting där. Tavlorna som han matchar, ljuset. Ja, den här var fan annan kaliber. Ja, alltså. den här var sick. Ja, det är ett ja för mig i alla fall. Det är ett ja från mig också, den är ju helt sjuk. Yeah, alltså. Dude. Det här är bland de sjukaste setupsen som jag har sett faktiskt, hands down. Faktiskt. Här har vi korvbagarens bröd med två frispuckar, lite sena på ketchup. Det här var ett tabbad så. Och ja, förra måltiden ligger där. Pappa har inte varit och tagit den här. En liten flärp av ett tacobröd och lite kubakolan. Lite Sprite, så ja. Så jävla kontrast. Det här är ju någon som jobbar på... Jag vet inte vad. Va? Jag blir dum i... Ja, jag undrar samma som du. Är jag dum i huvudet eller är det två fönster bredvid? Va? Det här måste vara spegel. Jag tänker att det är spegel. Nej, det är ingen spegel. Jo, det är en spegel, bram. Jo, det är fan en spegel. Det är en spegel, bro. Jo, för jävlar, vad mindfuck.
Eller man sett... Nej, min hjärna processerar fortfarande inte. Ja, men ni ser ju, kolla, zooma in på stolen bakom skärmen. Det är ju, måste ju vara stolen som är till vänster. Ja, exakt. Jag är det. Vad ser du? Men vart men sitter spegeln? Ja, men du ser, zooma in. Du ser vart spegeln slutar där. Nej, eller va? Jag fattar ingenting! Ser du inte? Det är ingen spegel. Kolla nu skärmen till höger. Man ser inte det på spegeln. Eller... Men då hade det ju varit, alltså nej, texten är åt rätt håll. Det är ingen spegel. Det är ingen spegel, det är ingen spegel, det är ingen spegel. Varför ser stolen så konstigt ut där? Där. Varför är det ett bord bakom? Jag förstår inte. Men han har mouse bungee också. Den här var ju fet ju. Faktiskt. Den här var clean. Den är skateboard han har där. Ja, jag gillade den här. Den var jävligt clean. Jag ger fan den här ett ja. Alltså den här tyckte jag var cool. Den är ultra clean alltså. Nej, jag ger den ett nej alltså. Gör du det? Oh. Alltså den sticker ut från mängden som vi har kollat på egentligen. Så säger jag, helt ärligt. Fan, ni är så jävla lata. Alltså ni är helt otroligt lata. Vi har bara fått veta att det är sätta på den. Ni bara lutar er tillbaka i stolen så. Ni, ingen effort att ställa er upp och ta så att man ser hela setupen. Ni bara lutar er tillbaka. Han tog till och med foten i bilden. Ja, han kollar på anime eller? Axel Arrigan. Han börjar flexa lådorna här. Ja, det där är lite... Det här också, man vet att han är inte gammal. Han lägger på klistermärken på chassit. Ja, och perra på båda skärmarna. Okej, han är 14. I rest my case. I rest my case. Jaha, vad fan mäter du med den där då? GoPro. Varför? Shambo. Bro, man vet aldrig. Dubbelduschen på... Nej, shampoo har du fan inte på ditt bord, brorsch. Det där är skräp. Ja, det där är fan lite konstigt alltså. När ska man någonsin använda det vid bordet? Jag fattar. Den här, jag kommer ihåg den här killen från förra året. Inte den här då, som vi tittar på nu. Men den här. Vi blev helt mindfuckade. Ja, men bordet är lägre än sängen. Så vi satt ett bra tag och undrade. Alltså, hur högt har du sängen? Eller hur jävla lågt är ditt bord? Men... Och jag minns inte, vad fan, hur var det? Alltså, han hade ju pringreslör... Men det här är ju de där i Willy Wonkas chokladfabrik. Men kolla, pringresröret är ju halva benet. Ja, det är en... Vad är det här? En Oompa Loompa? Ja, det är hans farsa i fönsterbrädan här. Hur lång som var han? Han är 1,20. Ja, han är 1,20. Var han det? Ja, fast med extra sulor. Utan dem så var han 1,12, va? Ja, jag tror det. Och en halv. Men han var ganska ung, eller? Nej, han är 72. Han måste hämta en stege varenda gång. Men bror, jag tror sängen är bara... Alltså, du vet, kolla, sängen är... Alltså, förstår du? Det är en ting och sen det är en madrass på en stor ting. Ja, jag tror också det, att han har så. You understand the ting? Ja, och sen, exakt. Elementet är ju högre upp än bordet också. Ja. No. Nej, vi kommer fastna här igen. Från och med nu, vi kröner det till Per Pyssling. Det är lite... Varför ser glaset så... Alltså... Det är en skål. Jäklar. Den där kan han inte lyfta med en hand. Den nej, här. Han måste ta på händer. Det är så. Nej! Vad kött! Nej, du behöver inte ljuga, Onken. Den här var... Nej, okay. Den var ful. Den var ful. Det här, brodern nej, har samma... Tyckte, nej, brodern nej. Har samma frisyr som min mattelärare när jag gick i trean. That's crazy. Bro, jag tyckte faktiskt den var söt. Ja, det är som att säga att Smigol är söt. Alltså, det blir... Och folk försöker fiska poäng här. Kolla, katten bara skriker. Släpp ner mig, han har precis... Fattar du? Kolla, lite suddigt så. Han har lagt katten där. Sprungit, tagit en bild innan den hoppar ner. Ja, det är sån frisörstol. Ja. Och jäklar! Jävlar! Här, han... Nej, så låter det inte, Ancho. Okej! Okej, jag tror det var ett fönster först. Vad är det som ligger på bordet? Nej! Nej! Jag har jobbat på PTSD, vänta, jag har... That's crazy, bror! Det där är faktiskt crazy. Julgranen står kvar också, i februari! Du kommer ihåg förra gången, Håga? Jag kommer ihåg förra gången. Tim, kolla här! Ja, men nu är den stängd, den är sealed, det är en ficklampa. Med tabasco och såsen, det är där så jävligt. Vad är det för kombination? Jag vet inte, det här... Tabasco? Oh. Bro,
jag tyckte om den här faktiskt. Jag ska inte ljuga. Är det en popcornmaskin här också? Ica Basic saft. Oj, vad han har rinkat, kolla. Ja, den är snart slut. Ja. Uff, vilken rinkel det där är. Var det golvet? Äckel. Nej. Ah, det var ingen rinkel, det var en kläderroller. Jaha, förlåt. Åh, vi violatade han, förlåt. Vi tar tillbaks det, du är inget snusk. Du är ingen äckel. Förlåt. Uff, det är äckel, snuskis, kolla det till, snuskis, det är två. Äckel. Snusk, unge. Vad fan hände här? Sitter han i den? Men han har ju bara tagit skärmen, det är ingen tangentbord, det är ingen mus. Alltså. Du är ett PS5, han är konsolspelare. Sitter han i korgen då, menar han? Sitter i korgen. Alltså vissa utav er är fan crazy. Det här är faktiskt överdrivet bra, voilà. Props till han bara tar kort, voilà, även om det är så smutsigt, förstår du? Och julgranen står kvar också, det är februari månad. Alltså bro, hur känns det ens att sitta där, bror, när du ska dra in stolen och sen när dina fötter är bara runt av skräp, bram? Tim. Det är en legit jävla, alltså, det är en container. Jag vet inte, jag sitter på en filt, alltså. Jag vet inte, det bara blev hål. Alltså, det bara blev igenom. Hål. Det går ju rakt igenom. Jag vet inte, det bara hände, alltså. Jag vet inte. Alltså, vi skulle ju ändå bedöma, inte bara klinhet, vi skulle bedöma allt. Och den här är faktiskt, det här är faktiskt den äckligaste setupen vi har sett hittills, tror jag. Faktiskt. Så jag kommer fan säga ja på den här. Och vad säger du? Vad sa du? Den här är du. Jag vill inte yttra mig längre. Bro, han är ju slängt, han bara slänger ner saker på golvet. Ja, när han är färdig, då är det bara, då är det, ja. Inga bekymmer. Jag säger också ja. Han är verkligen bara slängt ner. Fy fan! Ja, jag behöver inte säga något. Det är bara, du får jag redan. Nej, fy! Nej, vet du vad? Fy för dig, människa! Vad är det här? Vad är det för popfilter? Det här är en hel socka. Vad fan är halsband han har dratt runt? Mad glasses. Kebabfabriken här. Nej, what the fuck? Han har bara slängt som folk. Varför har brodern solspray här? I februari. Han, vad är det? Igår? Kolla, han har tappat bort alltså, det mikrofonarmen. Så han har satt den i ett glas. Ett glas! Det är ändå så valid fix. En fiol. Alltså, hade jag inte vetat vem det här är så hade jag trott att det är någon som är typ 67 år gammal. Ja. Det är Eddies setup. Va? Ja. Är det här Eddies? Alltså, så fan det. Följ kan nog skriva till mig. Jag hade kunnat vara din, Eddan. Det är Eddans setup. What the fuck? Det är ändå en unik setup det här. Ja, det är det. Med en fiol så, lite så. Jag tycker den är cool, alltså. Jag säger fan ja. Då säger jag nej. Jaha. Men bror. Varsågod, stig fram, Ancho. Jag säger ja. Då har vi två mods som har gått vidare. Unbiased bara, då, såklart. Man bara rigged, eller? Ooh. Clean. I like this one a lot. Den här gjorde mycket, den här lilla skålen här med plantan. Och sen kabeldragningen, träbordet, helt vit bakgrund. I fuck with this one. Jag kommer ge den ett ja i alla fall. Jag säger nej, alltså. Jag säger också nej. Jaha, men det är faktiskt min tävling, så Jakob. Hugo Boss, Prada, With You, eller vad den heter. Hur kan du så mycket om parfymen, men ändå luktar så illa, honken? Det är sjukt. What is this? Alltså, du måste sluta med det. Oh, vad är det som händer? Nej! Kolla! Han har allt! Kolla! Näslin, deodoranten, rinkrillen med en hållare. Tre jäger och... Oj, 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 vad fan är det som sker? Alltså, han har ju köpt Twix Marabou. Alltså, han har köpt lådor. Det är en sån bulldog hand cream, eller vad är det där? Nej, men kolla! Nej, jag vågar inte zooma in i papperskorgen. Det jag zoomar inte in. Han har öppnat sin kalsonglåda också för att musmattan inte ska hänga. Vänta, jag vet inte om ni ser på... Om jag flyttar min kam så. Är det en tv bakom all skit till höger? Ja, det är det. Här? Ja, det är det nog. Jag ska inte ljuga. Jag vill faktiskt säga ja till den här. Du vill säga ja? Ja. Och jag Jimmy där? Nej! Kolla! Det ligger 500 lappar där också. 1000 spänn. Oh, du, det är så mycket flexen som händer här. Ja, det är... alltså, han har ringstation verkligen också. Men han spelar Balloons. Ja, Balloons Tower Defense. Vad är det för något? Ja, vad är det? Eller hur? Han var med förra året, den här killen också. Jag känner typ igen den här fotpallen. Eller om det är den där. Det är någonting... Eller om det är rinkryllshållaren här. Jag vill ge den här att jag... Alltså.
Ja, jag ser fan också, jag helt ärligt. Ja, det är mycket, mycket unikt. Nej! Nej, men vad fan? Uff, du är ett äckel. That's crazy. Men står han så? Hobbit feet looking ass. Oh, här händer också skitmycket. Och han har grejer. X-gamer, det är någon... Death Note. Det är Death Note! Oh my god! Det där är fan lit, alltså... Death Note. Det där är fan coolt. Jag gillar det där. Det där är fan coolt. Våga säga nej och alla. Våga säga nej. Ja, jag gillade den där. Alltså. Det där är... Men fatta om, alltså, bara en sån liten detalj. Om det bara hade varit mer clean så. Han hade jobbat lite på det. Och bara ha en sån detalj. Den här, alltså, den här nördiga grejen. Det är fan lit. Vi skriver han i boken. Tim Selvrö. Och nu ska han chatta. Oh, jag visste inte efternamnet. Tack. Tack Håkan. Alltså, that blood is on your hands. Håkan, allt är galet. Alltså. Fan, jag gillar när folk är såna, alltså, när folk är såna nördar. När de gör såna saker. Han har byggt upp med Lego här och bara placerat ut som dekoration. Jag gillar det alltså. Jag tycker det är coolt. Om jag hade fått vara så. Minuspoänget är Razer-stol och Razer-tangentbord och Razer-mus. För han följer ju temat med alltså, Razer är fan bajs. Men color-kombinationen är ju inte bra. Jag har ju så grönt tangentbord och minusmatta. Jag gillar bara helheten utav det här. Ja, det fanns säkert nej alltså. Jag säger ja. Jag säger nej. Jag säger ja på grund av Star Wars-grejerna där bak alltså. HP, gå vidare. Vi går på röstning grabbar. Det är ni som kommer att avgöra vilka det är som... Ja. Bra kött. Bara så. Okej, då är det helig man först då som kommer möta Jakobsson. Och då är det Jakobsson på höger sida och helig man då. Harry Potter, Lyan, han sitter under trappen. Det ser ut som att helig faktiskt kommer att ta den här. Ja, han vinner ganska överlägset alltså. Okej, helig, du är vidare. Bra helig! Grattis! Grattis, ahoy! Först så har vi Eddis setup här. Mot Zeta då, som vi kallar han. Som sagt, jag har streamer mode, jag kan inte se hela... Zeta. Ja, men det, jag ser bara en bokstav av hans namn. Det är jämnt. Oh, jävlar. 88%. Man bara, va? Det är synd, Eddie, det är synd. Det är synd, Bramala. Och då är Zeta... Nej, så. Zeta är vidare. Obi-Wan mot Nikes nu då. Då har vi först Nikes setup. Och sen Obi-Wan. Och Obi är vidare. Då lägger grattis vi... Obi-Wan! Och då är det Stenholm mot Abdi, tror jag. Här har vi Stenholm. Ett här, två där. Ja, den här är faktiskt jämn. Det här är jämnaste hittills. Två vinner. Då är Stenholm vidare då. Brautas. Och här är HPS. Jag tycker det är sjukt att det är så jämnt. Har ni inte röstat, grabbar, gör det. Om ni vill... Se eran favorit gå vidare. Och Brauta är vidare då. Nu är det 5 i loser bracket och 5 i winner bracket. Man skulle kunna göra så också. Man kör en poll på de 5 som har gått vidare nu. Och den som får min, de 2 som får minst röster, det är de som åker ut. Så det blir en final nu på 5, fattar du? Ja, det kan vi också göra. Så skulle vi kunna göra. Här är 1. Snetex där. Obidobi. Och Stenholm var sista. Då har vi dem... 5 finalisterna då. Vänta, om jag flyttar plats på de här, då kanske jag får lite mer plats. Då kommer vi göra så här, grabbar, för er som inte förstår. Vi kommer i numerär ordning här. Så det här är 1, 2, 3, 4, 5. Åh jävlar vad han slakt. Det är ingen snack om saken. Åh jävlar. Kan du lägga pollen på skärmen? Jag kan göra det, men har vi någon plats för det? Vilken är Brautas 4? Eller? Du är jurymedlem, Honken. Du ska veta. Så, nu, titta. Uff, det här ser bra ut. Bra team! Men nu ser jag inte chatten. Oh, bra team! Så 1, 2, 3, 4, 5. Men vänta, då kommer det inte behövas någon loser bracket än. Då delas ju priserna ut här nu. Ja. Jävlar, det var fan stomp alltså. Ja, det är inte ens nära. Okej, vi har våra vinnare. Det är Snetex på första plats. Obi, andra plats. Och Brauta på tredje plats. Congrats! Congrats, grabs!
Grattis, grattis! Den här är faktiskt... Jag trodde dock att streamen skulle... För de brukar vara lite så trolliga. Men nu gick faktiskt majoriteten på den som hade fetast setup. Faktiskt. Den här är svårslagen alltså. Ja, bror. Han hade bild i datum, bror. Ja. Ja, det där var helt sjukt. Ja, här är vinnaren. Det är faktiskt en crazy... Don't forget to subscribe. Don't forget.